Jag kommer inte prata så mycket om kanske vad som händer om 10 år, 20 år, även om det är intressant. Och jag tycker att Gufsen han kommer upp och pratar kommer bli jätteintressant. Jag brinner lite för de frågorna också. Men vad jag skulle vilja göra är att sätta, eller berätta, hur ser det ut nu och vad är det egentligen som händer? Och hur tar folk del av det här fina internetet via mobilen? Och jag skulle kunna prata utifrån ett demokratiperspektiv, genusperspektiv, entreprenörskap, skapande, egentligen allting. Och i vanliga fall så tycker jag att det är väldigt intressant att prata om affär och hur företag kan göra affär genom att vara fint och anpassade i mobilen. Någon skrattade åt det här med mängdlära, så jag antar att det är någon som kommer ihåg den här i varje fall. Och ute lite från ett historiskt perspektiv så mobiltelefoni i Sverige har funnits i 50 år någonting drygt. Vi brukar säga så att nu för tiden kan man dela upp det i före och efter lanseringen av iPhones. Och då var det främst apparna som lärde folk i Sverige och i världen att ta del av olika information. Jag tror att man kan säga att mediehusen och med SVT Play, TV4 Play, de gjorde ett stort jobb att få folk att faktiskt konsumera internet via mobilen. Det där börjar förändras lite grann nu och nu är det mycket webb i mobilen. Om man skulle kortfattat säga vad jag gör dagligdags så är det att jobba med mobilanpassad webb och hur man får ut det. Tittar man utifrån ett globalt perspektiv, om det här är hela världen, så ser det ut ungefär så här. Så här många bilar finns det, så här många datorer, så här många tv-apparater och så här många mobiltelefoner. Och som någon sa till mig för ett tag sedan, så här, är det här med mobilt, är det någon slags bubbla som kommer att gå bort? Och det är det ju absolut inte. Den totala mobila marknaden som hel ekonomi ligger strax under. Vi har militär och försvar och så har vi dagligvaruhandel. Sen kommer hela den samlade mobilekonomin och under den kommer flygindustrin, bilindustrin och så vidare. Så det finns mycket pengar här från allt från hårdvara, mjukvara och tjänster och till hur folk konsumerar nätet. Vi pratar om mobilpenetration och vem som har mobiltelefoner. I Sverige tror jag att det har legat ungefär runt 115% några år. Och då tar man bort de allra yngsta och så tar man bort de allra äldsta. Det finns idag 77 länder i världen som har en 100% mobilpenetration. Det finns ett land som har 200% mobilpenetration och det är Förenade Arabemiraten där alla invånare går runt med två telefoner. Man säger att det finns 5,9 miljarder mobilabonnemang ute i världen. Och jag tror att senaste siffrorna säger att det är 4 miljarder unika användare av mobiltelefoni. Och det är ganska många. Någon nämnde lite grann om paddor, om iPads tidigare eller om vad Jan sa för någonting. Och då decembersiffran säger att det finns 320 000 sålda pads i Sverige. Om man då tittar på de här 15 miljoner mobilabonnemangen varav 10 miljoner används för i telefoner så är det ju en jätteskillnad och det är en kanal som är grym om man ska kommunicera. 1,9 miljoner smartphones finns det i Sverige. Man räknar med att det kommer att finnas cirka 4 miljoner innan 2012 är slut. Och då brukar jag alltid ställa en fråga när jag pratar och till folk som sitter då som om de representerar företag. Om de har tittat på sin egen webbsida i mobiltelefon. Och hur det ser ut. Och då gjorde jag en liten koll i morse. Och lite grann knyter det här an till vad jag tycker då. Vad ni pratar om och vad myndigheter pratar om. Och vad Reinfeldt säger om och vad visionär och så vidare. Då kan jag säga att Anna som är från PVC som ska prata, de har en mobilanpassad sida, jättebra information. Din blogg, Guf, den kommer ut jättefint. Min sida, så kan jag säga .se, den är så dålig som man nästan får mardrömmar. Vinnova, riksdagen, regeringen, Försäkringskassan. Det går knappt att ta del av informationen den vägen. Och då tycker jag så här att är det så vanligt att folk konsumerar internet den här vägen så är det banne mig skamligt att de här som pratar så fint om utvecklingen inte ser bättre ut.
Har man synfel eller har man som jag som börjar få lite så här syn? Det går inte att läsa och man kan säga att man ska scrolla upp och så här, men det är inte så bra tycker jag. För så här ser det ut. Alla har en mobiltelefon hela tiden, bra eller dåligt, men jag menar även om man har kanske lite dåliga beteenden så finns det tillfällen när man också är professionell eller man söker samhällsinformation, när man gör bra saker, när man jobbar och så vidare. Och jag tror att det här måste vi ju prata mer om, att man måste se bra ut. Och jag kan tycka som entreprenör, när jag går till Vinnova till exempel och pratar med dem, att de måste ju skärpa till sig lite grann på det här och liksom jobba för att det ska bli bättre. Så ser det ut. Krig kom upp lite grann. Och då tycker jag att det finns... Pratar man om mobilt och internet så finns det krig på lite olika håll. Dels det här som jag sagt om att vi som entreprenörer kämpar mot de här stora bolagen och försöker få dem att förstå att de måste förändras och att de måste anpassa. Det finns också kanske en anledning till varför företagen inte kommer ut bättre mobilt. Och det tror jag beror på att inom företag och myndigheter så vet man inte riktigt hur man ska hantera den här frågan. Mobilstrategi kan ibland hamna som... på IT-avdelningen, den kan hamna på kommunikationsavdelningen eller säljavdelningen. Och egentligen tycker jag att den borde vara en strategisk fråga. Både privata företag och på myndigheter. Men i och med att man inte riktigt förstår vart det hamnar så blir det sällan någonting gjort utav det här. Å andra sidan finns det en bransch där det också pågår ett krig. Vem är bäst på det här? Vem kan det här? Hur löser man det här? Ska det vara responsiv webb som... Man drar storleken utifrån vilket fönster man tittar på en webbsida till exempel. Eller ska det vara speciallösningar? Ska det vara open source? Och där vill man, tycker jag, ofta ha en väg framåt. Man säger, hur ska det vara? Och det där tror jag inte heller på, att man kan bestämma hur det ska vara. Det kommer att bli olika lösningar för att lösa olika folks och olika företags problem. Den där kanske ramlar in lite grann på... Men jag tycker den här ändå är viktig. Nu var det här Googles för detta vd som sa att man sätter sina bästa förmågor på att titta på hur man får ut information och affärer mobilt. Och det tror jag stämmer bra. Och jag tror inte att det riktigt ser ut så på alla företag. Om man då ska titta lite grann på hur det ser ut, nu pratar vi lite grann om världen och de här 4 miljarder unika användarna. Jag tror alla vet i Sverige att någonstans där upp till 39 år, från strax över 20 så säger man att hälften av alla svenskar använder internet via mobiltelefonen varje dag. Kommer man upp över 40 så är det färre som gör det, men den här siffran ökar hela tiden. I Sverige gör vi cirka 30 miljoner Google-sökningar per dag, varav 4,5 miljoner lite drygt där, kommer från mobilen. Och den här siffran tycker jag är lite intressant. Och det kan gälla kommersiella budskap, det kan gälla myndighetsbudskap eller vad som helst. Men 86% av de som har en smartphone surfar framför tvn. Och vad de surfar på, det kan väl vara allt från tv-reklam till skådespelare och även det som kanske inte rör själva tv-tittandet. Och där Twitterflöden. Och det är ju en sån där man pratar om att det växer fram en annan dimension utav tv-tittandet som kan vara att, jag tror Twitter är egentligen det som driver det, men nu börjar det komma att man har även andra tillämpningar med program som man tittar då samtidigt som man tittar på tv. Lite galet, men och egentligen är väl det här min favoritfråga. Hur är man visionär och hur gör man det här? Och det är ju, de flesta tror att det här är ju jättesvårt att få till. Och jag säger precis tvärtom. Det behöver inte vara svårt och det behöver inte vara dyrt. Men jag kan bli otroligt frustrerad att det inte går snabbare. Att inte någon går i bräschen för och säger nu ska vi faktiskt se till att våra medborgare kan anmäla sin vab eller sjukskriva sig via mobilen och eller sälja tjänster eller vad som helst. Men så händer det inte riktigt idag.
För att få något slags perspektiv och kanske sansa ner det lite grann. Då, att jag tror ju, även om jag brinner för mobilkommunikation, så tror ju inte jag att all konsumtion av kunskap, lärande kommer inte att ske via mobilen, även om det är en stor del. Vi kommer fortfarande ha skolböcker och tidningar, vi kommer att ha radiokanaler, tv-kanaler, vanliga datorer, men också mobiler allt mer. Och då är egentligen trixet att få ihop det här med, om man nu har en skolklass, så vet jag som har en 16-årig dotter och en 12-årig dotter att de har mobilen med sig. I vissa klasser får de använda mobilen som informationskanal. Hur passar man ihop dem där så att det blir en bra undervisning? Vad är det som gör att du ibland söker information på stora datorn och sen i andra sammanhang tar den där informationen då när du är lite på språng i mobilen? Och det är det här, tror jag, som man får titta på. Vad är det som är relevant för en medborgare, för en kund när de är i olika situationer? Vilket ju heller inte kanske är så svårt om man tänker till lite grann. Kristina, hur är det med tid? Ja. Är det någon som har några frågor om det här kring mobilkommunikation? Har alla en mobil? Ja. Är det någon som surfar i mobilen? Ja. Alltså det är ju, är det någon som tycker att myndigheternas webbsidor i mobilen är fina? Nej. Ja. Ja, men det är väldigt sällan, eller hur? Ja. Har vi frågor i publiken? Ja. Det där med reklam är inte berört ännu, men alltså, det är mycket sopor i alla medier på grund av. Det var det om. Ja. Ja. Jo, det här med reklam, är det på? Ja. Det här med reklam skräpar ju ner i alla medier praktiskt taget, från tidningar till Precis. TV och så, och även dator. Mm. Har du några reflektioner på hur man skulle kunna befria sig själv från det genom att betala eller någonting? För att fokus när man hör nyheterna för 17:e gången, det blir liksom avtrubbat. Och sen, det är bara rena revynumret så småningom. Va? Ja, men jag tror det är en jätteviktig fråga. Och då ser man då, om man tittar på, om du går in på till exempel, vad ska vi säga, TV4s mobilkanal, och så får du reklam. Du kan gå in på tv.nu eller vad som helst och få reklam. Och nu är det lite sådär roligt och fint. Men det är klart att det där kommer att liksom, folk kommer att tröttna. Eller man börjar redan tröttna i den här väldigt privata och personliga kanalen. Jag kan se lite affärsmodeller att man kör gratisvarianter. Då är de reklamfinansierade och sen så försvinner det där med om man betalar lite grann. Men jag tror att det här är en fråga som man måste ta utifrån kanske ett mer så här filosofiskt perspektiv. Vad gör vi med den här kanalen som faktiskt är så värdefull i många sammanhang? Ska den få skräpas ner? Ska man få göra det? Ska man få vara lika vild som man är i e-post eller på nätet? Men det är väldigt få som pratar om det. Utan nu är det väldigt mycket High Chaparral. Förlåt, följdfrågan, vad talar tydligt då? Alltså du vet, det hörs inte i sändningen, det är därför. Så det har inte med att du inte hörs här, utan det hörs inte i sändningen. Jo, det är väl så att det finns en tröskeleffekt på det här med reklam. Att jag läser svenskan då. Mm. Jag är så less på alla sidor. Det är liksom bommar, va? Man får bläddra ett par sidor och så är det ingenting. Pratar du papper nu eller i? Ja, nu är jag på papper till. Ja, men det är ju likadant över hela linjen verkligen. Ja. Så någonstans där så stänger man av bara. Ja. Alltså visst. Det är trovärdigheten, ja, förutom visst är det så. Konditionen som blir lidande. Det är en helt annan diskussion om media. Ja. Hur de, man kan ju säga så här, hur kan media lägga så mycket pengar på att utveckla saker för iPads när det finns 300 000 användare i Sverige? Någonstans måste de ju plocka hem de pengarna. Då kanske det är tidningsreklamen som de tar in stålarna. Ja. Ja, det är ingen fråga, det är bara en kort kommentar. Därför jag känner igen det där du säger om att sitta och surfa och titta på TV samtidigt. Mm. Det var min dotter som introducerade mig i det. Hon kallar det för att hon tvurfar. Tvurfar. Ja, det är bra. Det är bra. Vi kan ju avsluta med ett litet sån här favoritexempel på kommunikation och hur lätt det skulle kunna vara och hur tokigt det ofta är. Nu tar jag mig friheten, för jag är född och uppvuxen i Nyköping. Jag vet inte om ni har sett den här Bo i Nyköping.nu-reklamen på tunnelbanan. Och då säger min 12-åring så här, mamma, vem vill bo i Nyköping? Och säger, men det finns folk som vill bo där och det är fint. Och det här var en väldigt lyckad kampanj. Och det är gravida kvinnor, det är hästar och det är kanoter och hav och allting.
Och så när man surfar in på den där URL:en så hamnar man där och så tänker man, ska mitt barn växa upp i det där industriområdet i Nyköping? Alltså för mig är det här är ett exempel på urkass kommunikation. Och det här skulle de liksom med en, jag vet inte, 10 000 spänn kunna göra det jättefint. Där tror jag vi lämnar över till Gustav Josefsson som ska få prata om sitt sätt. Ja, tack så mycket. Tack. Ni får gärna ställa frågor sen efteråt också.